La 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 la. La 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 la. Är det det? Smaskins. Vad dyrt det var. La la. Spring! Nej, stoppa det där. Fan, glad på. Klättra, klättra, joho! Om du inte stannar här. Då jäklar. Kommer en nob. Och jag är köttbullar. Är det rosta? Och jag hoppelidoss. Wow, Pokémon! Ja, vad tråkigt. Haha. Oh. Wow, aj! Bu. Eller pu. Vad glor de på? Hjälp mig.